lilla vän. Och här spanar du på din älskling. Oh, han är verkligen för gullig. Du, nu äter han sin kycklingsmörgås. Wow, inte illa. Men du, varför inte prata med han istället för att spionera? Prata med han? Ja visst, du vet. Meningar, ord, prata. Nej, det kan jag inte göra än, mamma. Du känner honom sedan dagis. Och ni aldrig pratar med varann. Jag tror du är kär i en pojke som du inte vet något om. Helt fel. Jag vet precis allt om honom. Ta den, se själv. Oh. Och nu sträcker han på sig. Och nu slår han igen sin bok. Och nu äter han i lugn och ro upp sin smörgås. Och sen... Nej. Va? Åh, nej. Mitt hjärta blöder. Lo, vänta. Ja men Lo, peta sig näsan, vad gör det? Det är faktiskt jag med ibland, framför tvn på kvällarna. Jag vill inte veta, det är uräckligt. Jag hör, okej, jag hör. Men lilla Lotta, kom ut nu då. Nej, jag måste helt enkelt fundera på hur jag någonsin hade kunnat älska en sån gris. Fundera, okej, gör du det. Mamma? Min älskling, det kommer en tid när man inte vill berätta allt för sin mamma. Men för sin dagbok kan man berätta allt. Även kärleksbekymmer. Nej! Jag tänker vara olycklig i resten av mitt liv! Mina, jag behöver din hjälp. Jag bara för en ynkakråka i näsan, kan du förstå det? En näspetare. Sviker kärlek och nu skäms hon. Jag förstår. Vi står inför en allvarlig kris på skalan på en 8. Ja, en 9. Och nu då? Vad gör vi? Jag ser bara en enda lösning. Vi värmer mjölk. Och nu kan vi räkna ner. 3, 2, 1, 0. Mina! Okej, då går jag. Under tiden förbereder jag en överraskning. En 5-stjärnig lunch. 5-stjärnig? Är du säker? Ja visst, oroa dig inte. Hörru, vad är med dig ur den där Tristan? Jag vill aldrig mer höra det namnet! Mitt hjärta har blivit krossat i 1000 bitar av en snorkrockstuggande jättegris! Okej. Okay. Du befinner dig på en krisnivå nummer 12. Vet du vad? Du måste göra något annat. Glöm den där Trist. Jag menar Bob. Vi säger Bob. Glömma honom? Ja, men hur då? Bara lugn. Jag har 1000 idéer. Men du, är inte det här toppen va? Ja. Hör du planet som närmar sig? 4, 3, 2, 1. Go! Ja! Wow! Det är bergs på väg till Madagaskar, eller? Inte vet jag. Bry mig inte. Kom igen! Låtsas att vi åker hela jorden runt! Jaha! Kolla där! Vart är det på väg? Och kolla! Undra vart det är som var! Och titta vilket stort fraktflyg! Det är verkligen stort. Kolla in nosen bara. Åh, sablar. Okej, får se. Gurkmeja, gurkmeja. Det växer ingen gurkmeja i Osaka. Jag upprepar, det finns ingen gurkmeja i Osaka. Och det finns ingen dragon i Saigon. Shh, tyst din olycka. Och vad har du för strategi? Sabotage, infiltration? Nej. Tänkte laga en soldavisk gryta. Det är min dotter, hon har kärlekssorg. Pojken hon gillar peta sig i näsan, bara sådär. Jag förstår. 1958, en häxa lappade ihop mitt så förkrossade hjärta. I Afrika? Nej, i Otmarn. Sen dess vet jag allt om magi, men tala inte om det för någon. Okej, lovar och svär. Okej, kom igen då, Lou. Ta i allt vad du orkar. Vill du bli av med smärtan eller? Ut med den bara på trottoaren. Kom igen, ta i lite då. Wow, vad häftigt! Okej. Lägg sen därefter i de skurna morötterna.
Ja, då ska vi se. Morötter. Vi tar gurka istället. Sak samma, lite större och minst lika nyttigt. Oops. Voilà. Och så en nypa salt. Mm-hmm. Låt det puttra en timme på svag värme och rör om, okej? Okej, kom igen! På den där ninjan och visa dem det som stämmer! Yippie! Jag älskar det här spelet! Ja, jag med! Kom igen, fortsätt! Och glöm inte bort specialattacken! Ja, visst! Och så fortsätter du sätta in slutstöten! Ja! Snyggt spelat, du vann! Jag är ledsen, men nu är jag helt slut på idéer för att få dig att glömma Bob. Jag kommer vara olycklig för evigt. Från och med nu kommer kärleken aldrig lysa över mig. Jag kommer tillbringa mitt liv i komplett mörker. Vänta lite med mörkret. Din mamma har ju lagat en femstjärnig lunch. Schysst, va? Oh, voilà. En delikat borst. Sildavisk specialitet botar alla med kärlekssorg. Oh, wow. Det luktar verkligen gott, va, Lou? Oh. Vad tar du åt henne? Märkligt. Va? Så, nu till plan B. Och sen får vi se. Ni går till Gino och tar en pizza. Ja, jag har ett ärende. Vi ses här om en timme. Ja. Det finns ingen gurkmeja i Osaka. Och det finns ingen dragon i Saigon. Och till mina drottningar, två drottningpizzor ja! Speciale med amore från Eder Gino. Lou, sen du kommer till Gino, du var som ona begravning. Kara, alla mina gäster, de tappar aptitan. Gino... Mia bambina! Får jag tag på den där skurken som sårat ditt hjärta, då han kommer minnas Gino! Arr! Han ska la grällas i sanna mina calzone! Hej, Gino! Är min pizza klar? La voilà, Tristan! Bon appetito! Tack, Gino! Vi ses! Det är lugnt, Lou. Bob har gått. Ah. Vem var denna Bob? Besvärjelser mot brustna hjärta. Är det din idé? Enkel och effektiv. Vi samlar ihop allting från Bob som du har, lägger till ett av hans hårstrå och tänder eld på hela rubbet. Och ringer brandkåren, eller? Men nej, sen är du befriad. Det funkar, helt säkert. Den gamla har ju sagt det. Ja, men då är det lugnt, va? Kom igen, Lova. Det kostar inget att försöka. Vill du glömma honom eller är det Tristan? Din Bob. Okej, jag kanske har ett par saker som är hans. Men jag lovar inget, va? Kanon. Fattas bara ett hårstrå. Ledsen, men det är inget jag har på lager. Lika bra vi ger upp. Som du vet, vi ger aldrig upp. Goddag, unge man. Vill du lämna ett bidrag till forskningen som ändrar mänsklighetens framtid för tid och evighet? Wow, hur gjorde du? Topphemligt. Se så, alle man på plats. Besvärjelsen mot hjärtesorg kan börja. Tristanovic! Ta farväl av kärleken! Ta farväl av kärleken! Ta farväl av kärleken! Tristanovic! Aj! Tjelvis blir helt döv! Då lär du få glömma ditt brustna hjärta! Hallå där! Sluta inte! Jag känner den stora anden komma till mig! Tristanovic! Och nu tända en eld du måste göra och minnet av vad någon får göra. Nå, kom igen då, kom igen! Kom igen, Lou!
Och då glömmer jag bort min kära för alltid. Garanterat lovar trollkaren Matatou från Otmarn. Kan inte. Jag retar mig på Tristan, men jag vill inte glömma honom. Nu behöver jag vara ensam. Jag vill vara i fred. Till sin dagbok kan man anförtro allt. Som kärleksbekymmer, det hjälper, tro mig. Hallå Mina, det är jag. Ja, det är bättre. Vet du vad? Tristan och jag, vi är lika. Vi är som gjorda för varandra. Det är första gången jag skriver i dagbok. Jag är nervös. Tror jag ska börja med typ kära dagbok eller något sånt, va? Eller så presenterar jag alla precis som i en bok. Ja, det gör jag. Okej, det här är Tristan. Man kan tro att jag är kär i han. Men det är faktiskt bara en kompis. Ja, en väldigt bra kompis. En jättebra kompis. Men en kompis, inte mer. Bara en kompis. Va? Han älskar mig lite, mycket, jättemycket. Ja, han älskar mig. Inte alls. Noah, vad ser du nu? En gardin. Mina, det är katastrof. Sluta, du oroar dig helt onödan. Kanske solen bländar dig. Solen har gått ner. Okej, men deppa inte ihop nu, va? Du vet, han kanske bara spelar lite gitarr. Åh, nej, jag kan se det. Hon lyssnar, som förtrollad. Hon går fram till honom och hon... Åh, nu är det kört. Jag deppar. Men du, Lo, tänk efter lite. Tristan och Isolde är inte från samma planet. Vad hon gillar är glansigt läppstift och stjärnorna i Idol. Och karate med, bara så du vet. Okej. Men framförallt så älskar hon pyjamaspartyn. Mina, du är ett geni! Va? Jag förklarar senare. Hallå, Lo, är du där? Lo? Mamma, stör jag dig? Jobbar du? Det var sista nivån, snart jag är i mål. Mamma, jag har tänkt på en sak. Ja, det är bra, lilla vän. Här, känn på den, va? Jag kommer att tänka på att jag inte har så många vänner och det är inte bra i min ålder. Ja. Som om jag gick på den, va? Din hönshjärna. Så jag tänkte ha ett pyjamasparty för alla flickor i min klass. Ja! Där fick jag det allt. Så det är okej? Vadå? Ett pyjamasparty? Ja. En superbra idé. Vi kan göra popcorn och titta på skräckfilmer och sen... Mamma, pyjamasparty regel nummer 1. Inga vuxna. Alltså. Ja? Åh nej. Snälla lilla Lotta, bjud in mig. Ni kommer inte märka mig. Jag har aldrig varit på ett pyjamasparty. Snälla, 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 snälla. Hejdå. Vi ses. Ciao. Noah, okej. Vad var det nu för superidé som jag hade? Jo, jag bjuder Isolde på pyjamaspartiet och på kvällen leker vi Sanni och Konka. Och då ställer jag den. Ja, frågan.
Vad gjorde du hos Tristan i torsdags kväll? Och hon är tvungen att svara. Tada! Om hon inte väljer konsekvens. Den chansen får hon inte. Du har rätt. Planen är helt perfekt. Nu gäller det att bjuda in dem. Ibland är jag verkligen ett geni. Ja, hos mig. Aha, inte visste jag att du gillar pyjamaspartyn. Jo, men det gör jag. Okej, Solde, kommer du? Jag tycker det är en superbra idé. Och vi har inte bestämt något på lördag. Men det är så att... jag tänkte... Vi ses klockan 8 då, tjejer. Ja, toppen, en kväll utan vuxna. Inga vuxna? Men jag trodde... Säg inte att några föräldrar kommer. Nej, självklart inte. Bra, vi ses på lördag. Hej då. Vi ses på lördag. Noah. Ja, vi har tre problem. Nummer ett, Isolde kommer men det gör hennes vänner med. Nummer två, det gäller att de inte tar över showen. Nummer tre, mamma vill också vara med och det får hon bara inte. Har inte dina föräldrar en fest på lördag? En fin middag med massa folk från pappas jobb. Mina, nu fick jag en kanonbra idé. Du är ett geni. Du vet, jag tror nog inte pappa vill bjuda in någon som han knappt känner. Mamma, får jag fråga dig en sak? Ja, visst, min vän. Varför är det alltid pappa som bestämmer allting? Vid 8:30? Visst. Ska jag ta med något, eller? Inget, säkert. Okej, om du säger så. Verkligen snällt av dig att bjuda in mig, Joyce. Ja. Okej, vi ses på lördag. Lou, jag har en dålig nyhet. Jag har tackat ja till en middag, Minas mamma. Lördag, samma tid som pyjamaspartyt. Jag kan inte komma, blir du ledsen eller? Förr eller senare får man acceptera att ens föräldrar klarar sig själva. Sånt är livet. Ibland undrar jag verkligen vem av oss som är vuxen. Yes! Ah, där har vi dig, bara dig vi väntade på. Åh, nej. Är det maskerad, eller? Hur så? Ingen maskerad, alltså? Okej. Hur som helst, jag står för musiken. Har ni sett, tjejer? Jag har en ny pyjamas. Är det inte samma som sist? Nej, den andra var ju rosa. Oh. Men är ni helt färgblinda, eller? En helt annan rosa? Kanonkul kväll, Lo. Lika kul som en begravning. Det är lugnt, det ordnar jag. Jo, tjejer, ska vi leka sanning eller konsekvens? Va? Åh, nej, det är nu som det är dags att kolla på en kanonbra film. Och här har jag det perfekta valet. Ja! Jättebra! Ja! Bra idé! Är det okej om jag byter musik? Ja, ja, absolut. Jo, som sagt. Ni gillar inte rock, va? Buffén är dukad. Man ber att få gratulera till utmärkt val av gäst. Hon är i alla fall ingen snobb som dina. Så ljuvliga små snittar. Vilka schyssta minimackor. De ser ju delikata ut. Hans senaste bok är inget vidare och teorin om det moderna samhällets struktur är i sanning vulgär. Hade nog förväntat mig att han skulle ha passerat det mest elementära i postmodernismen och lämnat dessa övrigt med åkrar. Och vad är det nu då? Ingenting, älskling. Vill du tillbringa resten av ditt liv i min sida, ljuva Amandi? Jag vet inte du, jag vinkel här. Jo, tjejer, ska vi inte kolla på en bra skräckfilm istället? Men jag är stark. Men inte alls lika stark som min far. Nu ska du dö, din fördömda mozzarella. Sista ordet är inte sagt. Sanna mina tomatfäder. Åh, nej. Nej, du, här hjälper inga grimaser. Inse fakta, det här är den tristaste kvällen du någonsin har upplevt.
älskar dig. Jag vet. Jag älskar dig för alltid. Det är lika vackert som ett glitternagellack. Åh, och så romantiskt. Och vad gör vi nu då? Kuddkrig såklart. Ja! Ta den då! Vad händer? Men vad tar du det till? Det är ett samlarobjekt. Inte ens Robert spelar på det. Menar du att han har ett flipperspel hemma men aldrig spelar på det? Självklart inte. Ska du inte pröva? Kom igen, bara ett enda litet spel. Du missade! Nej! Räcker! Från och med nu leker vi sanning och konsekvenser. Det är uppfattat. Det ser du. Bara man är vänlig så. Det är sant, det är hur kul som helst. Säg inte att det är första gången du spelar. Jo, ja. Men vad gjorde du på dagarna efter skolan? Mina läxor. Okej, det låter ju inte jättekul precis. Det är just det jag börjar inse. Kolla bakom er, min katt. Isolde, sanning eller konsekvens? Sanning. Perfekt. Få se nu, vad kan jag fråga dig om? Vänta, jag vet. Vad gjorde du hos Tristan i torsdags kväll? Tristan behövde hjälp med matten. Och eftersom jag är bäst i klassen så hjälpte jag honom. Är det allt? Ja visst, det är allt. Och gardinerna, varför drog han igen dem? Jag bad honom göra det. Jag ville se hur de såg ut. De är jättelöjliga. Små fåniga gitarrer överallt. Jag visste det, han skulle aldrig såra mig. Vadå, är du kär i honom? Nej, varför skulle jag behöva svara på den frågan? Jag tar en konsekvens. Okej, då säger jag att du ska ringa Tristan och tala om att du är kär i honom. Gå nu! Gå ut därifrån! Ja, men pyjamasportet då? Det kan väl inte bara sluta så här? Jo, det kan det. Och det gör det också! Du är ett lysande tillslag, ju. Det säger du bara för att vara snäll. Nej, jag spelar ju aldrig snäll, kompis. Hallå, vad är det? Hänt något? Joyce, vad säger som ett pyjamasparty? Jo, kanske det, men Robert då. Och alla gäster. Som du vill. Vet du, mamma? Tristans gardiner är mönstrade med gitarrer. Toppen. Det gillar jag. Jag med. En vampyr!
Hur går det för dig? Är du klar med tvätten? Mhm. Bra, då kan du dammsuga, va? Mhm. Men se upp, va? Jag tror påsen är full. Nå dags att byta. Mhm. Mamma, vad säger som att steka katten till lunch idag? Mhm. Jaha, okej, nu fattar jag. Det är inte sant. Två magiska kristaller bara för att ta sig igenom den fördömda djungeln. Mamma! Ja, vad har jag gjort? Förutom att slå i soffan, inget. Va? Du skojar? Jag har just kommit på hur man tar sig till nivå 3 i Super Dario. Och Super Lo är snart klar med veckans disk. Du är kanonsnyggt jobbat, Lotta. Det måste vi fira med en pizza royale hos Gino. Följer du med? Du, jag har fått nog. Jag är trött på städa helt ensam. Trött på videospel. Trött på pizza. Där hör du. Trött på pizza? Inga problem. Gino är kung av spaghetti. Du vet, jag tror jag behöver luftombyte. Ja, så får det bli. Jag bor hos Mina över helgen. Jaså? Okej. Men vad ska jag göra helt själv? Inte vet jag. Städa kanske? Är du säker på att du vill stanna hela helgen? Ja visst. Vadå då? Stör jag? Nej, tvärtom. Men du kanske tycker det är tråkigt. Nej då. Ja, men imorgon är jag en danstävling och du vet mina föräldrar. Men hemma hos mig ligger mamma på soffan hela dagarna. Det är damm överallt och inte en matbit i kylen. Det kan inte vara värre. Säg inte det. Jag menar, du får se. Välkommen. Tackar. Du vet, Mina, jag älskar ditt hem. Här är alltid så rent och fint. Ordnat. Jo, mamma. Kan Lo stanna hos oss över helgen? Ja, visst, mitt hjärta. Lo, tycker du om somtam? Som vad? Somtam. Finhackad grön papaya blandat med morötter, torkade skalj och grönsaker. Serveras med en lätt dressing råris och grillad kyckling. Wow! Ah, ugnen är varm. Lunch om 12 minuter och 45 sekunder, flickor. Sidra, rymdens drottning, har tagit sig an ännu ett utmanande uppdrag. Hon ska äntligen befria planeten Infectos från monstret som härjat allt för länge i rymden. Yay! Kom igen bara! Det var jättegott, Joyce. Och varje portion är inte mycket mer än ett par hundra kalorier. Nå, vad har vi eftermiddagsprogram? Jag röstar på att slöa framför tvn och sen går vi till parken. Tvärtom funkar det med. Så där, lysande idé, Lo, men jag har redan planen klar. Vi besöker utställningen med Din Van Ho och därefter dags för Minas dans. Vi åker om 7 minuter och 20 sekunder. Utställning, det kan bli kul. Utställningar visst. Men du vet, med mamma som sällskap, det är något visst. Se dramatiken i sceneriet, själva essensen i hans långvariga arbete. Din Van Ho, länken mellan expressionism och modernism. Ja, som ni kan se tavlan här, flickor, tavlan representerar något fundamentalt. En Van Ho? Inte alls. Den representerar en vändpunkt i konstnärens liv. Från och med nu integrerar Din Van Ho... Vad var jag sa? Är du sur eller? Hon gillar ju verkligen konst. Och jag tycker det är intressant. Kom nu, flickor, låt oss fortsätta studera hans senare verk. Än mer fascinerande. Åh nej! Nedrans! Mobilen! Hallå? Mamma, det är jag. Hur är det? Går städningen bra? Ja, perfekt. Och du? Allt bra? Toppen, vi har varit på konstutställning och nu ska vi till Minas dans. Okej, kanon. Ha det så kul. Inte för jag vill stressa dig, Mina lilla, men det här är sista träningen innan tävlingen. Men tack, mamma. Jag vet det. Jag hämtar upp er exakt klockan 13:10.
Snacka om fullspäckat helgschema. Du, det här är ingenting. Ska vi köpa något mellanmål? Nej, läraren gillar inte när man är sen. Oj, oj, hoppsan. Det där låter mer som militären. Låt mig påminna om att i dans ska damaskerna sluta max 10 cm ovanför knäna och varken mer eller mindre. Nej, säg inte att jag är sen med hyran igen. Du är sen med hyran nu igen. Jaha, kom in. Jag skriver en check. Jaha, ja. Har du försökt laga mat nu igen? Nej, hur så? Det luktar bränt. Åh, det är inte sant. Åh, nej. Åh, Los favorit-t-shirt. Fattas bara det. Nej, såja, det går alltid att lappa ihop. Lappa ihop? Vad är det? Jag lagar den, vet jag. Jag kan inte sy. Inte dammsuga eller vaxa golv. Jag vill göra fint i Lo kommer hem igen. Nu är det kört. Jag inte gråta över spilld mjölk. Att städa är väl ingen konst. Och jag är säker på att du kan om du bara lägger maggen till. Tror du det? Ja, det är jag övertygad om. Jag ska visa dig. Vi börjar med fönstren. Vad brukar du använda att tvätta dem med? Ja, regnet. Den katastrof. En samling flodhästar på rymmen. Naja, det är knappast värre än förra veckan. Så, det får räcka för idag. Du, hon tycker ju att du går framåt. Hon är rätt positiv. Jo, fröken. Tror fröken att vi kan vinna tävlingen imorgon? Har jag en chans att bli ung igen? Okej, deppa inte ihop nu. Kom igen, jag bjuder på bananasplitt. Okej. Okay. Mina röring, jag är en minut för tidig. Jag väntar utanför. Nå, dagens frågesport. Första frågan. Vad gör vi med en förkalkad vattenkokare? Slänger den? Fel! Diskas i vinäger. Och vad gör man med gamla lakan? Slänger dem? Fel! De klipper man upp till trasor. Och vad gör man med tomma gamla yoghurtkartonger då? Men se upp, tänk efter. De sparar vi. Jättebra som maracas. Fel! De slängs. Jag sa ju det. Jag vet ingenting. Jag är hopplös. Det så inte. Ger vi upp så lätt. Skulle vi storstäda eller inte? Ja eller nej? Jo, ja. Då så, kavla upp. Tillsammans klarar vi det. Okej? Okay. Du hjälper mig? Ja, kom igen. Jag tar stora rummet. Och ja? Du sorterar alla strumpor till rätta par. Okej, det borde jag klara av. Klockan är 7:30 och middagen är serverad. Det doftar gott. Får vi som tam? Nej, ikväll blir det helt vegetariskt. Ungkokta grönsaker, tofu och ris. Kan jag få lite smör? Säkert. Du vet, för mycket fett är inte bra det. Nej tack då. Stackars liten. Bekymmer, Robert? Ja, jag vill också ha smör. Aldrig. Inte med ditt kolesterol. Om så beror det på stress. Och vet du vad som stressar mig? Jag antar att det är jag, va? Ja, det stämmer. Ja, men det är väl på tiden att man äntligen får veta vad du tycker. Ja, och den vägen tänker jag fortsätta på. Fortsätt bara. Jag är idel öra hela kvällen. Det går framåt, ser jag. Ja, strumpor har jag, men inte ett par i samma färg. Hur går det själv? Jag har snart ammat klart, men förklara en sak för mig, va? Hur gör man rent den här saken? Den ska inte göras ren. Men, vad är det då? Min konsol. Jaha, och vad är det då? Man spelar spel, videospel. Nu räcker det. Jag varnar dig. Du, ska vi kolla på en bra film? Jag har chips med mig, okej? En bra gammal skräckfilm, eller? Okej. Hopp i säng. I säng? Men klockan är 8:30. Jag har min danstävling imorgon. Mina, och sätt klockan på väckning klockan 6. Klockan 6? Du vet, om du vill hem så blir jag inte sur på dig. Det var kul, Mina.
och jag har fått något att tänka på. Men nu vill du hem till din schyssta mamma för att få lite lugn och ro. Mm-hmm. Jag förstår dig. De magiska kristallerna! Ah, Lo! Redan hemma? Jag kan förklara. Jag ville verkligen städa. Jag lovar. Ja, det är sant. Det stämmer. Hon lyckades inte, men hon försökte. Men det var hon som ville spela. Det är sant. Det stämmer. Så vi gick en match. Det stämmer. Hon ville spöa Proto. En riktig grisproto. Och hur som helst, jag hann inte. Är du fortfarande arg, Lotta? Inte alls. Jag är bara glad att vara hemma igen. Super! Men vart ska du? Till Gino. Behöver en pizza royal. Här ska firas. Okej! Okej, då kör vi. Åh, nej! Varje onsdag prick kvart i fyra promenerar Tristan till musikskolan för sina gitarrlektioner som börjar klockan fyra. Lektionen är en halvtimme. Så, klockan 16:30 går Tristan hem. Men han tar en omväg via videospelaffären och sen fortsätter han hem. Och hemma spelar han videospel. Så, du har 3 chanser att träffa Tristan och prata med honom. Mm. På väg till musikskolan, på vägen ut därifrån och sen i videospelsbutiken. Du, kan vi ta det imorgon istället? Jag känner mig faktiskt lite klen. Nej, att fly är ingen lösning. Kanske det, men jag är för skraj. Du är skrajen sen, det hör till. Askungen var också skraj när hon skulle på bal med prinsen. Ja, och du såg ju det gick. Hon tappade skon av kristall och vagnen och allting. Men det hindrade inte prinsen från att hitta henne till slut. Kom igen, prinsessan, nu är det din tur. På med balklänningen, sätt fart. Med rätt strategi och rätt klänning kan det inte gå fel. Tror du? Mm. Det är lugnt. Vi ses, mamma. Ja, okej. Okay. Vi ses sen. Så, är du okej? Okay och beredd? Idag är det dags. Och vem är bäst? Vem är vackrast? Vem är snyggast av alla? Jag... Bingo! Kom igen, där igen! Sätt fart! Gå nu, gå! Kom igen och ring mig, jag vill veta allting! Vi har problem. Vadå, tog han bussen? Okej, ta det lugnt. Gå till musikskolan och vänta bara lugnt utanför. Inga problem.
just precis vad det är. Det är alltid något problem. Om jag går ut i regnet så blir min klänning blöt. Och eftersom den är av ull liknar den snart en skurtrasa. Ingen panik, ta det cool. Du får hitta på någonting. Och framförallt, kom ihåg, vem är bäst, vackrast och snyggast? Ja, ja, okej, det är jag. Mm? Det är inte sant. Ah, det är inte sant. Rickard? Det är inte sant. Säljare, tack. Kan inte läsa, eller? Det är jag, fru Charmén. Det är jag på fjärde våningen. Va? Jaha, ja, ja. Ett ögonblick. Vad gäller det? Du har möjligtvis inte nyckeln till min granne mitt emot. Grabben med väst av getskinn. Fårskinn, tror jag. Men det stämmer. Han glömde stänga fönstret och det regnar in. Nej, ingen nyckel. Men jag har numret till hans mobiltelefon. Mm. Jag söker live-inspelning av Rock Around the Paddock med punkgruppen Tash. Visst var det i London 1978 när sångaren fick en stöt av sin gitarr? Nej, Manchester 79 när han kastade sig ut bland publiken men ingen tog emot honom. Sista konserten, va? Mm, jag vet inte riktigt. Har du ingen annan gammal rå äkta punk då? Ja, hej, Rickard här. Lämna ett meddelande efter bräcket. Jo, Rickard, det är din granne som ringer. Jag ville bara tala om att du har en liten översvämning hemma hos dig, men det är ingen fara, du vet, jag tar hand om det. När du kommer hem så är det fixat och klart. Vi ses. Mm. Åh, vad är det nu då? Mm. Har du en skruvmejsel jag kan få låna? Mm. Framme till sist. Jag tappar nycklarna hela tiden. Jag borde bli låsmed så många gånger som jag har sett dem öppna min dörr, så jag kan tricket. Jag lovar, det är enkelt. Jag är snart klar, ett sista varv och... Nej, inte för att jag vill vara någon glädjedödare. Men vad tänker du göra nu? Du har inte en steg möjligtvis. Vi kommer på någonting. Oroa dig inte, ta det lugnt. Lyssna, jag vet en genväg till videobutiken. Där vänder du som om ingenting hade hänt, okej? Okay? Mm, säg var du är så guidar jag dig. Jag är vid Rugrans bok. Okej, okay, ta första till vänster. Kortaste vägen mellan punkt A och B är en rak linje. Ja. Så länge du inte går ifrån punkt A till bottenvåningen. Alltså ramla ner hos mig. Men snälla någon, har du fått kramp eller? Nej, inte kramp. Jag har svindel. Kom och hjälp! Fortsätt rakt fram, du är snart framme. Han är här, okej, vi hörs.
Kör, jag går hem. Du har täcket över huvudet och parkerar framför tvn med en påse kakor resten av livet. Va? Men det kan du inte göra. Vem är vackrast? Vem är bäst? Och vem är snyggast? Ja, inte jag. Jag ville bara tala om att du har en liten översvämning hemma hos dig. Men det är ingen fara, du vet, jag tar hand om det. När du kommer hem så är det fixat och klart. Vi ses. Sådär. Försökte du på ett cirkusnummer, eller? Ja, det är bra. Nu kan du dra tillbaka stegen. Ursäkta mig, men ni trampar på min samling av 1400-tals poeter. Jag är så ledsen. Jag visste inte att jag har sån svindel. Jag glöm inte bort att lämna tillbaka min skruvmejsel, va? Jag heter Lo och jag bor alldeles här. Mm. Lo, kanon. Och jag är Tristan. Jag vet. Du bor där, va? Ja, visst. Stå inte här, kom. Vad fin din långa klänning är. Tycker du? Du gillar den? Jag har gjort den alldeles själv. Och nu är den borta. Den var fin. Okej, vi ses. Tristan. Vänta. Jo, vill du gå på bio någon dag? Eller något annat? Jag menar, om du vill alltså. Ja visst, varför inte? Så, ska vi byta telefonnummer? Lo, lyssna nu. Jag har en annan plan. Behövs inte. Lyckades. Lyckades. Jag pratar med honom. Mamma, helt fantastiskt, det mest romantiska ögonblicket i hela mitt liv. Helt ärligt kan jag säga, tack vare regnet. Hej, jag ville bara prata om det som hände i eftermiddags. Prata om ditt översvämmade golv, din nersmutsade soffa, katten som kissar överallt och... Jo, men vad jag menar är att jag var inte direkt trevlig när jag kom hem. Och du var säkert jätterädd där ute på stegen. Och jag sa inte ens tack, inte ett ord, inget och... Så du är inte arg? Nej, verkligen inte. Jag gillar att snickra. Jag fixar en ny dörr, inga problem. Okej, okay, hej. Jaha. Ja, allt är bra. Och jag tror att det verkligen är dags för en... En glädjedans!
Första gången jag pratade med Tristan var en riktigt regnig dag. Min klänning såg inte klok ut och inte håret heller. Jag var dyngsur hela jag. Men det var den mest romantiska dagen i hela mitt liv. När jag fick hans mobilnummer så svimmade jag nästan. Som tur var gjorde jag inte det. Rinna döden annars. Ja, men jag menar, om man byter telefonnummer så är man ju nästan redan som gifta. Tänker du använda numret någon gång eller ska du sätta det på museum? Ja, men så bråttom är det ju inte. Varför ska jag ringa först? Jag menar, han kan ju också ringa faktiskt. Mm. Ja, men kom på en anledning att ringa först då. Det är något som verkar helt naturligt, du vet. Jag vet! Han älskar musik! Jag kan lämna ett musikaliskt meddelande. Ja, visst, jätteromantiskt! Mamma? Ja, vi kommer. Din mamma äter med oss. Va? Oroa dig inte, mina raring. Jag tänker inte förstöra kvällen för dig. Vilket är bra mycket mer än man kan säga om din kära far. Ni har grälat igen, eller hur? Nej. Din far hade vänligheten att kalla mig för en manisk organisations- och planeringsgalning. Jag beslöt mig då för att tänka igenom denna detaljrika kommentar. Ja, okej. Okay. Det är precis som jag sa. Ni har grälat igen. Men... Ja, hej. Jag hade tänkt att laga en biffstroganoff, men utan biff eller stroganoff så... Spaghetti party! Ja! Spaghetti, så originellt. Robert har ingen känsla för ordning alls. Tänk, han vägrar sortera sina kläder i alfabetisk ordning. Oj! Och lika illa är det med alla skåpen i köket. Han ställer in allt huller om buller. Hos dig är jag säker på att det är ordning och reda. Nej, inte här heller. Ja, du vet, det här med att organisera, det är jag... inte bra på. Märkligt. Men hur kan du då planera skrivandet av din roman? Sanningen att säga så har jag ingen plan alls när jag skriver. Säg inget mer. Jag vet vad du behöver för att få lite fokus igen. Nya tv-spel? Nej, en coach. Valet av sång. Okej, få se. Gäller att inte välja fel. Få se. Telefonsuret av Jean-Jacques François. Glöm det. Den gamla skivan av min mormor. Okej, Stacy G. Kärleken och jag. Är du inte klok? Snacka om att vara övertydlig. Okej då. Jag har det. Här är den. Lyssna på den här. Känn på den då, ditt äckliga lilla monster. Nej! TV-spel innan man ska sova gör att man inte kan sova alls. Men, inga protester, se så hopp i säng. Och sen, vad säger man till sin coach? Nåd? Nej, men tack för att du ser till att jag sköter min sömn. Framtiden tillhör de morgonpigga. Jag väntar i köket. En mikrobiotisk frukost perfekt för inspirationen. Sellerisallad, selleribröd och en liten bit ost. Med selleri? Nej, naturlig. Du har 5 minuter frukost, det vill säga 4,5 minuter nu. Ja, idag skriver du från klockan 7 till 12. 2 sidor per timme med en paus på 5-10 minuter. Jag är trots allt ingen diktator. Se så. Och begrunda den store Katos ord. Jubla inte förrän du är i mål. Jubla när du har nått ditt mål. Beredd? Beredd. Ja, hej. Efter tonen. Prata på dig bara. Hej. Det är Lo. Tvätt tjejen i regnet. Kommer du ihåg? Jo, jag hittade en melodi som jag verkligen gillar. Jag tänkte att du nog också ville höra den. Jag trampade i bajset, det var inte skoj. Skojade hundar hundar hela dagen. Den där katten gör mig galen! Trampade i bajset, det var inte skoj. Ett meddelande har spelats in bakom det på ljudet. Nej! Men Lo, snälla, kom ut därifrån! Nej!
händer det med? Tristan har nog inte hört meddelandet än. Så här dags spelar han vattenpolo. Kom igen, vi sticker dit och lånar mobilen och raderar meddelandet. Varken sent eller hört. Tror du? Mm-mm. Där är han. Jag ser honom. Oj, vad han är söt i sin mössa. Mm. Spanna Helenas handled och kolla efter skåpnyckeln. Mm, han rör sig hela tiden. Det är inte lätt att se något. Jag ser ingen nyckel. Lika bra att vi ger upp. Oj. Vänta, den kanske är på bänken med handduken till exempel. Jag ser inget härifrån. Jag måste helt enkelt gå dit, men då känner han igen mig. Inte nödvändigtvis. Ja, men passa mig då! Passa mig istället! Tada! Men för allt i världen, låna på bara. Nej, jag behövde få tag på den här nyckeln här. Och jag kunde liksom inte bara... Förlåt, tant. Hallå, det där är mitt skåp. Vad tar du det till? Vadå, ditt skåp? Skåp nummer 9. Aha, jag visste jag tog fel här, förlåt. Ja, den ungdomen. Jag går till hälsobutiken, vi har ingen selleri. Tänk inte tanken. Beklagar min vän, inga batterier. Jag tog tärningarna. Först kommer arbetet, sen nöjet. Du har ett nytt meddelande. Kom idag klockan 09:37. Hej, hello. Du vet, flickan. Tryck 1 för att ringa upp. Va? Lo, de slutar spela. Nyckeln måste tillbaka till Tristans handduk. Kom igen, sätt fart. Det val du har gjort är inte korrekt. Snabbt! Tryck 1 för att... Du nu igen? Tänker du inte lämna mig i fred någon gång, eller? Ge mig min handduk. Det är jag. Jag har hittat underbar selleri och en mängd andra hälsosamma varor. Har du gjort dina sidor? Mm-hmm. Får jag läsa? Varsågod. Allt väl, Joyce 41? Bekräftar. Om organisationen ombord är slutförd. Utmärkt. Vi övergår till ljusets hastighet. Amen. Jag passade på att omorganisera tangentbordet. För att växla till ljusets hastighet, använd hädan efter automatpilotspaken. För att aktivera neutronskölden, använd hädan efter nedan växelspak. För att aktivera rymdgeletten gäller... Just snyggt. Jag gör allt för att hjälpa dig. Och det här är tacken. Du beskriver mig som en kallhamrad rymdrobot. Nej, inte direkt. Men medge att du ibland är lite väl manisk. Och det är såna som jag som tar hand om vuxna som beter sig som barn. Och såna som jag som öppnar mitt hem för vuxna som ställer till det. Helt ärligt, jag tror aldrig jag varit med om en värre dag. Det är han! Vad ska jag göra? Ja, men svara nu då! Hallå? Men... Hej! Meddelande? Jassa! Vad kul! Ja, men visst. Okej. Okay. Hej! Inte klokt! Han fick meddelandet och tyckte det var kul! Fattar du? Han tycker jag är kul!
smart. Vänta, tänk om jag bara är en lustig kompis nu. Nej. Jo, så är det. Jag hörde det på hans röst. Jag har blivit clownen i hans liv nu. Stopp, nu får det vara nog. Du ringer upp honom och spelar sången. Basta, okej? Okej. Hallå. Är allt bra, eller? Vad gör du? Inget, jag... inget. Vad är det för prickar? Det är ett litet sorteringssystem efter färger. Blått för klassiska tv-spel, grönt för sportspel och rött för strategispel. Än så länge har jag bara använt den röda pricken. Okej, jag är antagligen lite manisk. Och jag är nog ganska oorganiserad. Läste att jag blev arg på dig. Förlåt mig med. Du vet, du är en bra coach. Dessutom, jag skrev mina sidor. Men man får inte pressa dig för hårt om jag har rätt. Är du beredd? Ja. Okej, lyssna.